Hej och välkomna till veckans video. Nu är vi i Blekinge hos mina gammelmorföräldrar, tror jag att det blir. Så nu är vi, har vi precis ätit oss av, så vi går runt och kollar lite. Är det busig? Kan du vinka? Det här är mamma. Okej, ska vi gå dit, Miltan? Hej! Hej! Här är huset som de bor i också. Byggt 1890. Mm. Har vi några hästar med? Det vet jag inte om det är deras, men... Hej! Vad fina de var. Ja. Kommer ni tillbaka nu? De tror att vi har något. Ja, kolla Milton. Kolla hästarna. Jag kanske skulle ha tagit med lite äpplen. Jag såg de hade äppelträd. Kolla, är de fina? Är de det? Gillar du hästar? Ja. Får se om vi kan hitta någonting att ge dem. Nej. Ja, nej, de säger inte mjau. Nej. Nu är vi i andra stallet här. Det ser väl typ likadant ut, men... Ja, stall som stall. Ja. Ja, jävlar vad det vägde. Går det bra? Så. Okej. Okej. Har du sett en traktor, Milton? Nej då. Är det häftigt, Milton? Vad är det häftigt? Nu är vi tillbaka på hotellet. Det här var jättebra. Kan du nyss då? Vi gick till stan en snabbis. Ska vi se vad vi köpte? För Milton? Ni som har barn, vart köper ni era barnkläder? Vad gör du, Milton? Där. Där? Ska vi vara med mamma lite? Hej! Mm. Milton börjar ju bli en stor pojke. Hej! Hej! Och behöver nu storlek 92. Så vi köpte lite pyjamasar på Lindex. Nu köpte vi den här, en gul. Den här var din favorit. Med lite olika djur. Och så köpte vi en liten musa. Vi pratade ju om att vi har ganska dålig ekonomi just nu. Vi har ganska dålig ekonomi. Men Milton behövde lite nya kläder. Främst pyjamasar. Jag upplevde att det är väldigt svårt att hitta pyjamasar begagna. Ytterkläder och sånt. Ytterst sällan vi köper nytt till Milton. Ofta köper vi begagnat, får av min mamma. Den här mössan var så söt. Oliver blev typ kär i den. Så vi tyckte att Milton förtjänade en ny mössa. Kolla vad söt du blev. Kan du hälsa? Hej. Hej. Vart är Milton? Nej men... Där var du! Hej! Hej! Nu är det morgon. Lördag morgon. Gosar vi lite, Milton? Mm, gosar du med pappas hår? Milton sov jättebra på hotellet. Visst gjorde du det? Hej! Nu så är vi på väg in i en ubåt.
Hej. Hej, jag sitter här nu och skulle precis överföra filerna. Men kom på att vi inte har spelat in ett hejdå-klipp. Nej, eller hur? Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Jag kan säga hejdå. Hej. Hej. Hejdå. Hej. Hej, hej. Hej. Mm. Tack för att ni tittade. Ni får gärna gilla, prenumerera på familj vecka för vecka. Och kolla på alla andra härliga familjer. Okay. Ja. Ja. Så ses vi igen nästa vecka. Hej. Hejdå.